Och sen en spänne som sitter här. När ni får flytvästen kommer den vara ihopspänd så här. Hoppar man loss spännet här. Öppnar upp den haken. Tar på sig det som en jacka. På det här viset. Sen så börjar man med att spänna här i mitten. Snöret mellan benen. Spänner det här, den lilla haken här. Sitter den i den ledden, haken åker inte upp. Flytvästen kan blåsas upp på tre olika sätt. Huvudmetoden är automatiskt. Så fort du landar i vattnet så finns det tornen här som löses ut. Blåser upp flytvästen. Den finns också. Snören som man kan dra i ett på vardera sida. För att lösa ut flytvästen. Man behöver bara dra i ett av snörena för att fylla flytvästen. Det finns andra i reserv. Och skulle det mot all förmodan inte fungera så finns det också så här man kan låsa. Thank you.
se vad som händer. Och jag kommer lite. Därefter bort från manövern.
på floden. Där är det fast floden. Hala piken för. Lås på styrbordssidan. Ja, men det är bra. Det är en kort, det är en kort, det är en kort, det är en kort, det är en kort.
Och kulan och gå in till kajen. Där framme jag vinkar. Jag tittar på den här igen. Men kom igen nu så vi får vi kommer med den här fäddan. Vi får ta den planen. Mellan det svarta oss. Jag är säkert här igen. Thank you.
Medan skepparna förbereder landgången så vill jag också passa på att tacka. Jättekul att träffa allihopa och alla anhöriga. Superkul och det har gått jättebra idag. Bussen avgår bakom byggnaden här, kontoret. Och